Lektion 1. Boka i förväg. Har du bokat ditt boende för resan? Ja, jag gjorde det i förväg. Det har alltid sakrare sa. Bra tankt. Det hjälper till att undvika problem i sista minuten. Exakt. Dessutom ger det mig sinnesfrid. Vilken typ av plats valde du? Jag hittade ett mysigt litet hotell norra stranden. Det låter perfekt för avkoppling. Jag kan inte vänta med att njuta av utsikten från mitt rum. Jag är exalterad för din skull. Det låter som en dröm. Lektion 2. Uppdateringar och justeringar. Är du redo att skicka tillbaka dokumentet? Ja, jag behöver bara göra några justeringar först. Det är smart. Det är viktigt att få det rätt. Absolut. Jag vill se till att allt är perfekt. När du har den uppdaterade versionen kommer jag att granska den. Låter bra. Jag skickar det till dig inom kort. Stor. Samarbete leder alltid till bättre resultat. Jag håller med. Lagarbete går hela skillnaden. Jag ser fram emot att se slutprodukten. Lektion 3. Konstkanslor. Har du någonsin lagt märke till hur konst kan väcka djupa kanslor? Absolut. Konst har ett unikt sätt att få oss att känna oss anslutna. Ja, det kan väcka minnen eller skapa nya kanslor. Jag håller med. En enda målning kan berätta en historia som får resonans hos många. Det är fascinerande hur färger och former spelar en roll i våra kanslor. Definitivt. Vissa färger kan få oss att känna oss glada, medan andra kan känna oss ledsna. Det är konstens magi. Den talar utan ord. Exakt. Har du något favoritverk som inspirerar dig? Ja, jag älskar Van Goghs i Starinärt. Det fängslar mig alltid. Lektion 4. Historisk ankomst. Visste du att flottan äntligen anlände till Bartny B den 10 januari 1788? Det är intressant. Vad hände senare samma månad? De började etablera en bosättning där. Verkligen. Det måste ha varit ett viktigt ögonblick i historien. Det var det. Det markerade början på brittisk kolonisering i Australien. Otroligt hur en händelse kan förändra en hel region. Ja, och effekterna ses än idag. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om den perioden. Det är ett fascinerande ämne med många lager att utforska. Lektion 5. Smarta måltider. Absolut. Låt oss handla smart och goda måltider den här veckan. Det låter som en plan. Vilka recept har du i tanke? Jag funderar på lite nyttiga sallader och roror. Bra idé. De är snabba att göra och väldigt goda. Exakt. Dessutom hjälper de oss att hålla oss friska. Har du någon favoritingrediens att lägga till? Jag älskar att lägga till avokado. Det går allt kramigare. Mums. Avokado är så mångsidig och näringsrik. Det är det verkligen.
Låt oss gora en lista innan vi går och handlar. Lektion 6. Inköpslista. Trevlig. Hittade du allt på din lista? Nästan allt. Jag kunde inte hitta den färska basilikan. Det är olyckligt. Färska orter ger verkligen smak. Jag vet. Jag kanske måste kolla en annan butik senare. Bra idé. Det har varit det för de smakerna. Ja, det är det. Har du allt du behöver? Det går jag, men jag vill fortfarande leta efter lite snacks. Snacks är viktigt. Vad tänker du FA? Kanske lite nötter och torkad frukt får hälsosam mumsning. Lektion 7. Coop av sparsamhetsbutik. Har du funderat på att kolla in lokala second hand-butiker eller second hand-butiker? Jag har. De har ofta unika fynd. Exakt. Du kan upptäcka riktigt coola föremål. Dessutom är det mer miljövänligt att ranvanda saker. Definitivt. Det är en win-win situation. Har du en favorithandlare? Ja, det finns en Dentovn som har fantastiska vintagekläder. Det låter kul. Jag älskar vintagsstilar. Du borde följa med mig nästa gång. Lektion 8. Chokladshoppning. Jag måste också kopa lite choklad till min familj. Ja, du kan hitta en mängd olika chokladhar. Det är perfekt. De kommer att älska att prova nya smaker. Ja, och du har en fin present till dem. Har du någon favoritsort av choklad? Jag älskar mörk choklad. Det är så rikt och gott. Mörk choklad är jättegott. Jag föredrar dock mjölkchoklad. Bada är lackra. Låt oss hitta några bra märken. Bra idé. Jag är säker på att vi kommer att hitta något fantastiskt. Lektion 9. Visumkrav. Har du tittat på visumkraven för varje land? Ja, det kan vara ganska komplicerat ibland. Jag vet. Olika länder har olika regler. Exakt. Det är viktigt att gora din research innan du reser. Absolut. Du vill inte ha några överraskningar på flygplatsen. Rätt. Det är bättre att vara förberedd. Har du rest till många länder? Några, men jag vill utforska mer. Samma har. Att resa öppnar upp för så många möjligheter. Lektion 10. Spännande upplevelser. Ja, det var en fantastisk upplevelse. Förhoppningsvis vinner de igen nästa gång. Det skulle vara fantastiskt. Att vinna förenar alla. Exakt. Spänningen under spelet är överträffad. Och firandet efteråt är så roligt. Ja. Det skapar bestående minnen för alla inblandade. Planerar du att GA till nästa match? Naturligtvis. Jag skulle inte sakna det för någonting. Jag följer med dig. Det är alltid roligare tillsammans.
Definitivt. Låt oss säga fram vårt lag. Lektion 11. Kärlek genom åren. Kan du tro att de har varit gifta i över 50 år? Det är fantastiskt. Vad tror du håller ett äktenskap starkt så länge? Jag tror att allt handlar om kommunikation och stod. Ja, de hjälper verkligen varandra genom tuffa tider. Exakt. Att dela ansvar är också viktigt. Rätt. Och att ha kul tillsammans hjälper mycket. Definitivt. Det får dem närmare och skapar fantastiska minnen. På tal om minnen, vilka tror du att deras favoritögonblick är? Jag slår vad om att ha de enkla, som familjemiddagar och semestrar. Lektion 12. Kulturella justeringar. Fanns det några kulturella seder du var tvungen att anpassa dig till? Ja, jag var tvungen att lära mig att ta av mig skorna innan jag gick in i hemmet. Det är en stor förändring. Tyckte du att det var svart? Först, men nu känns det naturligt. Det är intressant hur seder kan skilja sig så mycket. Absolut. Jag lärde mig också att hälsa på människor annorlunda. Som med en kram eller ett handslag. Ja. Det är skönt att veta vad man kan förvänta sig. Det går att umgås mycket lättare, eller hur? Lektion 13. Seaside Dreams. Vad tycker du om att kopa en stuga vid havet? Bra idé. Vi kunde koppla av vid havet. Ja, tänk dig att vakna till ljudet av vågor. Det låter lugnt. Jag älskar stranden. Jag också. Vi kunde gå på promenader varje morgon. Och njut av solnedgångar tillsammans på kvällen. Det skulle vara en perfekt tillflyktsort. Definitivt. Dessutom kan vi bjuda in vänner. Tänk att ha grillat och brasa. Lektion 14. Bygga en framtid. Det är viktigt att skapa möjligheter till ett bättre liv. Ja, alla förtjänar en chans att lyckas. Att bygga en framtid kräver hårt arbete och engagemang. Absolut. Vi kan hjälpa varandra på vägen. Uppmuntran från vänner och familj går skillnad. Ja. Det ger människor styrkan att fortsätta. Tillsammans kan vi övervinna utmaningar. Allt handlar om gemenskap och stod. Exakt. En stark gemenskap leder till en ljusare framtid. Lektion 15. Ny början. De flyttade till Bradford, Ontario, Kanada. Det låter som en stor förändring. Hur var det för dem? Jag tror att de gillade det rymliga, bekväma huset. Ett nytt hem kan vara nystart, eller hur? Ja. Det ger människor en chans att bygga nya minnen. Och utforska en annan kultur. Exakt. Det öppnar dörrar till nya upplevelser. Jag älskar att flytta kan ge nya möjligheter. Det kan vara spännande att upptäcka en ny plats.
Lektion 16. Moderna bekvämligheter. Föreställ dig att bo på en plats med gratis wifi. Det skulle vara jättebra. Och om det finns ett gym på plats, ännu bättre. Ja. Att hålla sig i form är viktigt, särskilt med en hektisk livsstil. Dessutom sparar det tid när allt finns i närheten. Exakt. Bekvämlighet gör livet enklare. Och det uppmuntrar en hälsosam livsstil också. Sann. Vi skulle ha allt vi behöver. Det låter som den perfekta livssituationen. Låt oss ha det i tanke för framtiden. Lektion 17. Färjor och resor. Har du någonsin tagit en färja över en vattenmassa? Ja. Det var roligt och spännande. De hjälper verkligen människor att resa enkelt. Absolut. Färjor är ett bra sätt att se vackra vyer. Och de kopplar ihop olika platser. Ja, det är som ett miniäventyr. Jag älskar hur de tillåter utforskning. Exakt. Det går resandet mer minnesvärt. Vi borde planera en resa med en färja snart. Lektion 18. Konstnärliga uttryck. Jag ser fram emot att diskutera konstverken med dig. Jag också. Konst har så många betydelser. Varje del berättar en unik historia, eller hur? Ja, och det speglar konstnärens känslor och tankar. Jag älskar hur konst kan koppla ihop människor. Absolut. Det får fram känslor och idéer. Och det inspirerar andra till kreativitet. Det är det fina med konst. Det har inga gränser. Låt oss utforska mer konst tillsammans. Lektion 19. Vagar till fred. Efter kriget lyckades båda sidor inte vinna. Ja, kostnaderna fortsatte att växa. Så de beslutade att fred var nödvändigt. Det är viktigt att hitta en gemensam grund. Absolut. Fred leder till helande och återuppbyggnad. Ja, och det möjliggör samarbete. Länder kan växa sig starka tillsammans efter konflikt. Det kräver ansträngning från alla inblandade. Men det har varit det för en bättre framtid. Lektion 20. Möjligheter framåt. Det låter som en fantastisk möjlighet i en annan stad. Ja, jag kan inte vänta med att utforska. Det kan vara ett viktigt steg i din karriär. Definitivt. Jag är exalterad över möjligheterna. Viktiga moten kan leda till bra kopplingar. Ja, nätverkande är avgörande för tillväxt. Jag tror att du kommer att göra fantastiska saker där. Tack. Jag hoppas kunna göra det bästa av det. Kom bara ihåg att njuta av resan längs vägen. Lektion 21. Morgonplaner. Vad sagt om imorgon bitti klockan 9? Det låter perfekt. Ja, det är bekvämt för dig. Ja, jag är redo. Vad ska vi diskutera?
Jag tycker att vi borde GA igenom projektdetaljerna. Bra idé. Det är viktigt att vara valförberedd. Absolut. Har du allt vi behöver? Ja, jag tar med mina anteckningar och presentationen. Fantastisk. Jag ser fram emot det. Jag också. Vi ses imorgon 9:00. Lektion 22. Professionell tillväxt. Det är imponerande. Några tips på hur man kan växa professionellt. Ja, nätverkande är verkligen viktigt för karriärutveckling. Jag håller med. Att träffa nya människor öppnar möjligheter. Och kontinuerligt lärande hjälper också till att förbättra färdigheter. Definitivt. Onlinekurser kan vara mycket fördelaktiga. Jag har också märkt att det är till hjälp att söka feedback. Bra poäng. Det hjälper oss att första våra styrkor och svagheter. Ja, och det visar vad vilja att förbättra. Låt oss dela resurser för att hjälpa varandra att växa. Lektion 23. Ekonomiska utmaningar. Ett lands ekonomi kan skadas av korruption. Till exempel om företag måste betala mutor för att göra affärer. Exakt. Det skapar en orättvis marknad för alla. Ja, och det avskräcker ärliga företag från att lyckas. Korruption påverkar också offentliga tjänster och förtroende. Absolut. Det kan leda till social oro. Vi behöver transparens för att skapa en sund ekonomi. Ja, det är viktigt för utveckling och framsteg. Tillsammans kan vi förespråka positiv förändring. Lektion 24. Matlagningsersättningar. Naval. Jag hittade inte färsk basilika, så jag fick nöja mig med torkad. Det är ett bra alternativ. Torkade örter kan också ge smak. San. Det är inte samma sak, men det fungerar fortfarande. Exakt. Ibland måste man improvisera i koket. Vilken maträtt går du med den? Jag förbereder en pastasås. Hur är det med dig? Jag går en pizza. Torkad basilika kommer att komplettera det fint. Det låter läckert. Låt oss byta recept senare. Bra idé. Jag kan inte vänta med att prova din sås. Lektion 25. Goda bokningar. Jag vill gärna gora en reservation. Naturligtvis. Kan jag få ditt namn för bokningen? Det är under Smith. Har du detaljerna? Ja, jag ser det här. Vilken tid kommer du att anlända? Vi är där 7:00. Perfekt. Hur många kommer att GA med? Vi blir 4. Stor. Ditt bord kommer att vara klart. Tack. Vi ser fram emot det. Lektion 26. Produktionsrelationer. Det anfall både deras substans och deras inbordes förhållande. Ja, det kan stora balansen i produktionen.
Exakt. Sunda relationer är avgörande för framgång. När kommunikationen går sönder går samarbetet det också. Absolut. Det är viktigt att hålla en öppen dialog. Och se till att alla känner sig värdefulla i processen. Ja. Det är så vi bygger ett starkt lag. Tillsammans kan vi övervinna alla utmaningar. Definitivt. Låt oss fortsätta studera varandra. Lektion 27. Bullriga hus. Har du någonsin hört konstiga ljud i ditt hus? Ja. Jag har hört mina föräldrar skratta och saga att alla hus låter. Det är sant. Ibland är det bara vinden eller roren. Exakt. Det kan då vara lite laskigt på natten. Jag håller med. Jag undrar alltid vad det kan vara. Ibland tror jag att det är ett spöke. Det är en rolig tanke. Men det är nog bara huset som sätter sig. Ja, jag mår bättre av att tanka så. Det är intressant hur hus har sina egna ljud. Rätt. Det går varje hem unikt. Lektion 28. Shoppingval. Gillar du att shoppa skor? Ja, vi har dem i alla storlekar. Stor. Jag tar ett par i svart och blått. De färgerna är snygga. Vilken sort föredrar du? Jag älskar sneakers för komfort. Hur är det med dig? Jag föredrar stövlar. De går med allt. Det är sant. Stövlar kan vara väldigt mångsidiga. Rätt. Dessutom är de bra för regniga dagar. Absolut. Har du ett favoritpar? Ja, mina svarta skinnstövlar. De ser bra ut med vad som helst. Lektion 29. Flygförändringar. Hur långt är ditt flyg? 2 timmar. Finns det någon chans att komma på ett tidigare flyg? Ibland tillåter de ändringar mot en liten avgift. Det skulle vara jättebra. Jag skulle gärna komma tidigare. Det är alltid trevligt att ha extra tid på resmålet. Exakt. Reser du ofta? Ja, jag försöker resa när jag kan. Det är häftigt. Jag älskar att utforska nya platser. Samma har. Att resa är en av mina favoritsaker att göra. Lektion 30. Läsa små texter. Tycker du om att läsa? Det går jag. Men du skulle inte hitta några böcker som var små nog att läsa. Det är sant. Ibland kampar jag med små typsnitt. Jag brukar läsa baksidan av en tablettflaska om jag inte hittar något annat. Haha. Det är ett kreativt sätt att fördriva tiden. Allt handlar om att göra det bästa av det, eller hur? Exakt. Varje liten bit räknas. Jag antar att jag borde skaffa ett förstoringsglas för de där små texterna. Det skulle definitivt hjälpa. Lektion 31. Vinternoje. Vad gillar du att göra på vintern?
Jag och min syster går snoanglar. Det låter kul. Jag älskar att gora det också. Vi kastar också snöbollar på varandra. Klassiskt vinterkul. Bygger du snogubbar? Ja, det går vi. Det har alltid en tavling. Det låter spännande. Vem vinner oftare? Jag tycker det är snyggt. Vi har båda våra färdigheter. Det är häftigt. Vintern är den bästa tiden för roliga aktiviteter. Lektion 32. Bandminnen. Det är lustigt hur några av människorna jag kände från bandet fortfarande finns kvar. Verkligen. Håller du fortfarande kontakten med dem? Ibland. Vi delar gamla historier och skrattar om de goda tiderna. Det låter så nostalgiskt. Vad saknar du mest med dessa dagar? Energin i liveframträdanden. Det var elektriskt. Jag kan tanka mig. Har du någonsin haft en favoritplats? Ja, de små klubbarna hade en speciell stämning. Alla kände sig sammankopplade. Det är fantastiskt. Jag älskar intima shower. De kan så personliga. Exakt. Du kan se publikens reaktioner på några hall. Lektion 33. Julens ursprung. Historien om hur julen kom samman är ganska komplex. Jag slår vad om. Vad är det mest intressanta för dig? Blandningen av traditioner från olika kulturer är fascinerande. Ja. Som hur jultomten blev en symbol för att ge. Rätt. Och kopplingen till Saint Nicholas är riktigt cool. Det är fantastiskt hur berättelser utvecklas över tid. Totalt. Varje tradition ger en unik smak till semestern. Och dekorationerna. De varierar så mycket runt om i världen. Ja. Jag älskar att se olika stilar och färger. Lektion 34. Juryöverläggning. En klients skuld kan verkligen bero på bara en jurymedlem. Det är sant. En enda uthållighet kan förändra allt. Ja, det är fascinerande hur dynamiken fungerar i en jury. Hur påverkar det rättegångsresultatet? Om ens en jurymedlem tvivlar på skulden har den anklagade en chans. Det måste vara påfrestande för åklagaren. Det är det. De måste övertyga alla bortom rimligt tvivel. Och känslor kan verkligen spela en roll i det. Exakt. Personlig övertygelse kan påverka beslut. Lektion 35. Arbetsplatskommunikation. På arbetsplatsen är tydlig kommunikation avgörande. Jag håller med. Det hjälper till att undvika missförstånd. Ja, professionalism har verkligen betydelse för teamdynamiken. Hur säkerställer du effektiv kommunikation? Jag försöker alltid vara tydlig och koncis i mina budskap. Det är ett bra tillvägagångssätt. Hur är det med feedback? Open feedback hjälper till att skapa en positiv miljö. Absolut. Det uppmuntrar tillväxt och förbättring. Och det skapar förtroende bland kollegor också.
Lektion 36. Lagliga rättigheter. Enligt iden om habeas corpus, vad tycker du? Jag tror att det är viktigt för att skydda våra rättigheter. Ja, polisen kan inte hakta en person för lange utan anledning. Exakt. Det är en grundläggande juridisk princip. Det garanterar rättvisa i rättssystemet. Absolut. Alla förtjänar en rättvis behandling. Jag håller med. Det är viktigt att forska dessa rättigheter. Ja, det hjälper oss att hålla oss informerade och bemyndiga det. Kunskap är makt. Lektion 37. Flygplatsmote. Hej, väntar du på någon på flygplatsen? Nej, jag ska faktiskt resa idag. Kan du hjälpa till? Saker. Vad behöver du hjälp med? Jag försöker hitta min port. Jag kan hjälpa dig att leta upp det på kartan. Det skulle vara jättebra. Tack. Inga problem. Flygplatser kan vara förvirrande. Ja, det kan de verkligen vara. Låt oss hitta det tillsammans. Lektion 38. Shoppingtips. Jag letar efter lite vardagskläder den har gången. I så fall borde du prova denim. Denim är alltid ett bra val. Ja, den är mångsidig och bekväm. Vilken stil rekommenderar du? Kanske några jeans och en snygg skjorta. Det låter perfekt för en ledig dag. Dessutom kan du klä den upp eller ner. Exakt. Jag ska definitivt kolla upp det. Lektion 39. Vaderkontroll. Finns det något mer vi borde kolla innan vi går ut? Ja, vi borde absolut kolla vadret. Jag hoppas att det är fint ute. Jag vill njuta av dagen. Jag också. En solig dag skulle vara perfekt. Tänk om det regnar. Där ska vi nog ta med ett paraply. Det är sant. Hellre safe än sorry. Exakt. Låt mig kolla prognosen nu. Bra ide. Jag kan inte vänta på att se hur vädret kommer att bli. Lektion 40. Kul träning. Jag älskar att få kondition genom att idrotta. Det är jättebra. Vilka sporter tycker du om? Jag gillar verkligen tennis och fotboll. De är roliga. Dans är också ett bra träningspass. Ja. Att dansa kraftigt är ett fantastiskt sätt att hålla sig i form. Har du provat några dansklasser? Inte än, men jag funderar på att ge mig igen snart. Det låter spännande. Det kan bli väldigt roligt. Definitivt. Dessutom är det ett bra sätt att träffa nya människor.